Nu ska vi ta exempel när vi roterar kring y-axeln. Och här ska vi återigen gå och ta den här 1 genom x grafen till 1 genom x. Och så ska vi ta från 1 till 10 här också. Och då har vi ju 1 genom x-spegling av den, hamnar där. Och då blir det ju nu har vi ju cylindriska skal då som ligger inuti varandra. Det är lite svårt att rita här, men vi har alltså cylindriska skal som ligger inuti varandra. Och det är massor av sådana. Så att dv här då, det är först då är det ju omkretsen då som är 2πx. Och sen är det höjden då som är 1 genom x. Och sen är tjockleken dx. Så det här är då cylindriska skalet. Och dess volym. Och rotationskroppens volym får vi här då genom att summera alla sådana små cylindrar. Och det är från 1 till 10. Och så har vi det här då. Det här blir bara 2π dx kvar då. Så det är 2π. Och så står det dx. Så det blir bara 2πx från 1 till 10. Så det är 2π gånger 10 minus 1. Så det blir ju 18π bara av det här. Så att även om det kanske ser svårare ut med man roterar kring y-axeln om man får en lite mer komplicerad, en cylinderskala eller kanske lite mer komplicerat än en cylindrisk eller en cirkulär skiva. Så kan räkningarna alltså bli enklare. Vi slipper ju ta kvadraten på funktionerna. Så det är det första exemplet då. Så i andra exempel så ska vi återvända till den här x2, x3 arean. Och så rotera den kring här. Kring y-axeln. Och ni kan ju se att det blir ju någon sorts skålformad kropp här. Då ska vi titta på cylindriska skalet då. Så att om jag försöker rita lite snyggare här då. Så har vi de här två. Kurvorna. Och här får vi rita in skalet kommer ju att ligga mellan kurvorna här. Så det här skalet då har ju då dv. Fortfarande är ju radien här är x. Så att omkretsen blir 2πx. Det här var omkretsen då. Och sen har vi höjden då. Och höjden är den här. Och det är ju den övre funktionen minus den undre funktionen. Den övre funktionen har ju den här höjden. Och den undre funktionen har den där höjden. Så att höjden av våran cylinder här är ju skillnaden bara. Och den övre funktionen, det här var x kvadrat och den här nere, det var x3. Så att höjden är x kvadrat minus x3 här.
Så det var höjden då. Och sen är det tjockleken då. Så att vi får alltså, om vi sammanfattar då, 2pi x gånger det här. Och vi kan ju multiplicera in, så då får vi ju x3 minus x4. Och ska vi summera då alla sådana där. Från 0 till 1. 2 pi kan skriva utanför. Och så har vi x3 minus x4. Det är x. Och det här är ju busenkel integral att räkna ut. Vi får x. Från den första får vi x4 genom 4. Och från den andra får vi x5 genom 5. Och så ska vi räkna ut det i 0 och 1. Och det blir ju 2pi. Och så har vi då en fjärdedel minus en femtedel. Och då får vi förlänga. Vi får multiplicera den första med 5 och den andra med 4. Så får vi tjugondelar. Och det ser ut att bli 5 tjugondelar minus 4 tjugondelar. Så det är 2 pi gånger 1 tjugondel. Och så har vi en 2 där uppe, så det här blir ju pi genom 10 då. Som är volymen här då. Så det är alltså rotation kring y-axeln med hjälp av såna här cylindriska skal. Och i det här fallet så tycker jag faktiskt att det blir enklare än motsvarande när vi roterar kring x-axeln. Det blir förstås olika sorters kroppar, men den cylindriska skal blir lättare att räkna ut eftersom vi får fram höjden på ett snyggt sätt där.